Hur skolan är utformad spelar stor roll för tryggheten. Det handlar inte bara om klassrummet. Lika viktigt är hur det fungerar i matsalen, vid toaletterna, på skolgården, i omklädningsrummet och i korridorerna. Att elever lär sig sämre i otrygga miljöer är självklart. Man kan inte fokusera på skolarbetet, man kommer inte kunna prestera på den nivå man önskar. Känslan är att vi måste förändra skolans miljöer. De måste vara eh, inkluderande och kunna ta emot alla med sina olika behov. Stora öppna ytor och dåliga ljudmiljöer är andra exempel på faktorer som skapar otrygghet. Trygghet betyder ju jättemycket. Alltifrån hur man placerar en ny skola till hur man utformar de enskilda rummen i en skola. Så att vi jobbar jättemycket i dialogform för att ta in olika perspektiv. Och det gör sen att vi kan utforma en skola som möter de här olika behoven. Här är NO-salen. Här har då eleverna fått påverka och önskat att ha det ganska fritt. Man har en läktare, det finns kuddar som man vill sitta bekvämt och till exempel titta på film, ja då finns den möjligheten. Den här salen är också delvis forskningsbaserad. Man ser att elever behöver vara kreativa och det ges möjligheter genom tavlor. Man behöver liksom avslappnande miljöer. Ja, det finns en läktare med kuddar där man kan slappna av, men också de här runda formerna bidrar också till en trygghet och välbefinnande. Att det finns en variation gör att det blir tryggare för många. Eftersom vi är olika så behöver vi olika miljöer för att känna oss trygga. Det kan handla om att man inte bara är hänvisad till ett sätt att ta sig fram till en lektion eller till en gymnastiksal. Men också det här med reträttvägar, att faktiskt kunna dra sig tillbaka. Att man inte behöver öppna en toalettdörr rakt ut i en korridor och inte veta vem man möter. Och Det är också ett sätt att öka tryggheten, att det inte är långt att gå till toaletten. Och Det är inte heller en allt för stor korridor där många elever vistas, utan det är väldigt avskilt. Varje elev ska kunna få det behov den vill ha. Så att det är extra viktigt att man inkluderar elever med funktionsnedsättning på samma sätt som man gör med dem utan funktionsnedsättning. De har sitt unika perspektiv som de kan bidra med när man ska bygga nytt eller när man ska bygga om. Matsalar till exempel är ett plats där det ofta kan upplevas otryggt. I taket så ser vi till exempel ljudabsorbenter och också på väggen där så har vi två absolventer som ser ut som tavlor. Man har till exempel satt upp de här mörka gardinerna för att då ta bort den höga exponeringsgraden. Just elever med funktionsnedsättning som tycker det är jobbigt att vara i miljöer där det är mycket ljud och kanske mycket brus och mycket glas så är det här en ganska viktig investering. För alla elever mår också bra av att kunna äta lunch ostört och helt enkelt koppla av från alla intryck som man ständigt matas med i klassrummen när man sitter tillsammans med andra elever. Jag tror att det är det bästa vi kan göra, att satsa på skolor som kan ta emot alla barn på lika villkor. Det är ju det som vi tycker är spännande som arkitekter, att få ta tag i de här riktigt svåra problemen och faktiskt hitta lösningar som kan både fungera idag men också kan fungera imorgon. Hej och varmt välkomna till det här samtalet vi ska ha om trygghet i skolan. Eh, och, eh, det här är ett arbete som vi på Myndigheten för delaktighet har gjort med, tillsammans med många andra. Och, eh, det är en del också inom vårt arbete kring barnrätt och att barnkonventionen har blivit lag. Eh, barn med funktionsnedsättning är ju en del, mängd, av alla andra barn. och eh, behöver också eh, få uppmärksamhet när man pratar om barn generellt. Eh, deras behov är såklart likadana som andras barn men sen kan ju det faktum att man har en funktionsnedsättning addera vissa saker. Och de allra flesta barn i Sverige går i samma skola som alla andra barn. Eh, och Det fungerar bra för de allra flesta, men det finns också en del utmaningar. och eh, det är ganska mycket de utmaningarna som som upphovet till att vi har gjort det här arbetet kring just trygghet i skolan. men När man har tittat på hur barn med funktionsnedsättning har i skolan så är just trygghet en parameter som sticker ut. Att många barn i den gruppen, eller som identifierar sig som att ha en funktionsnedsättning upplever att just tryggheten är någonting som de saknar och som också gör att de både känner, mår dåligt, eh, kanske har massa olika stresssymptom men också <går> eh, känner att det inte är roligt att gå till skolan och att vara där. Och Det är ju en väldigt så här, viktig sak att ta tag i, så därför har vi gjort det här jobbet. Och Jag är superglad idag att ha med mig två personer med både otroligt stor expertis, men också med inflytande och eh, ett viktigt arbete som kommer att ha stor betydelse för barn med funktionsnedsättning men för alla andra barn. Och för att presentera er lite grann, Vill du börja, Peter? Vem är du? Ja, jag heter Peter Fredriksson och jag är generaldirektör på Skolverket. Och Maja. Ja, och Maja Frankel heter jag och är generalsekreterare på stiftelsen Friends. Mm. Varmt välkomna hit! Idag. Ja, Det är en hel del olika frågor som kommer upp i den här filmen. Och, jag tänker, Vad tänker du, Peter, Vad tänker du är liksom risken om man känner sig otrygg i skolan? Vad är det som kan hända? Ja... Eh, mycket. Eh, man kan ju då vara orolig, eh, rädd till och med. Gå omkring och vara ängslig för att eh, bli utsatt för någonting. Eh, vi kan väl anta, vilket ju sa i filmen, också, att om man inte känner sig trygg så kommer det påverka skolarbetet, kunskapsutvecklingen. Mm. Det är väldigt svårt att koncentrera sig på matte, eller historia eller slöjd eller vad det nu är om, om man har den där ängsligheten oron för att bli utsatt för någonting. Så att Det är naturligtvis jätteviktigt att man som elev kan känna sig trygg och säker på skolan. Bland annat då för att kunna ägna sig åt det som ju man ska ägna sig åt i skolan själva skolarbetet. Mm. Mm. Maja, ni på Friends eh, träffar ju på många och pratar med många barn som, som har varit med om, om, om tråkiga saker i skolan, kanske kränkningar eller annat. Har, du, har ni sett just det här att många barn känner sig otrygga? Som vi har sett i de här mätningarna som bland annat Folkhälsomyndigheten har gjort. Mm. Precis, Vi gör ju en kartläggning varje år på Sveriges skolor som ungefär 15 000 barn eller elever svarar på. och Då är just en av frågorna otrygga platser. Mm. Och Det är ungefär liknande otrygga platser från år till år. Det handlar om korridor, och omklädningsrum bland annat toaletter. Och det visar ju verkligen på vikten att det här trygghetsarbetet det kan inte kan ske utan att barn och unga själva är med och definierar vad är otrygga platser och vad ska vi sätta in resurser. Mm. Så ja, vi, Många känner sig trygga, men precis som du sa här och som det sägs i filmen så finns det mer att önska. Mm. Får jag lägga till, Malin? Skolverket följer ju också upp elever upp lever sin skolgång. och De flesta elever trivs i skolan. det ska vi komma ihåg. Mm. 9 av 10 elever mm. trivs i skolan och de har goda relationer med sina lärare. Men det är också en väldigt stor variation mm. eh, när vi tittar på hur det ser ut på olika skolor. Och det beror naturligtvis på hur man jobbar med trygghetsdimensionen eh, och hur man jobbar med att säkra att eleverna kan känna sig trygga och kunna koncentrera sig på skolarbetet. Mm. Så att, mm. på totalen, ja, de flesta elever känner sig trygga, de trivs mm. i skolan, men vi vet att inom ramen för det där så finns skolor där många elever känner otrygghet. Så mm. att, det, det är viktigt att, att se variationen. Och får jag hoppa på det direkt? Då, för att det som vi tycker på Friends blir väldigt tydligt det är ju att vi behöver, vi behöver kanske sätta lite mer fokus på hur trygghet och studieresultat hänger ihop. För att ofta pratar vi väldigt mycket om kunskapshöjning och skolans kunskapsutvecklande uppdrag, mm. men det som forskningen visar jättetydligt är att trygghetsarbetet och värdegrundsarbetet hänger så tydligt ihop med kunskapsresultaten. så Vill vi öka kunskapen då måste vi satsa på det systematiska trygghetsarbetet. Så det, där skulle vi väl vilja se lite mer fokus på att Det hänger tätt ihop. Och tidigare har vi mycket fokuserat på den som är utsatt, alltså många av dem som vi kommer i kontakt med på Friends, att de är otrygga. Men forskning visar också att det finns en rad fler olika roller än den utsatta och den som utsätter, och allas trygghet påverkar. Mm påverkas och därmed allas resultat i skolan. Mm. Så att Det hänger tättet ihop. Mm. Och, eh, ja. Det tycker jag personligen är en sån här uppvaknande i när vi har jobbat med det här på Myndigheten för delaktighet, att just den fysiska utformningen av skolan är så otroligt grundläggande för trygghet. För man brukar precis tänka på kanske att man jobbar med så här spelregler, hur man beter sig mot varandra, men också mycket kring själva undervisningen. Mycket hur hur man beter sig i klassrummet och så, men den här filmen visar ju väldigt tydligt på att det är verkligen liksom det fysiska i toaletter, omklädningsrum och, och så där. Jag tänker, det är ju så nu att skolorna i Sverige börjar bli lite slitna. Vi är ju inne i ett ganska gigantiskt liksom, ombyggnads-, renoverings och nybyggnadsarbete. Hur tänker du, Peter, att... Eh, man skulle behöva tänka för att det arbetet faktiskt ska bli grunden till att bygga en liksom tryggare skola framåt. Mm. Först skulle jag faktiskt vilja hålla med om det du säger, här att skolan behöver jobba med det som vi på Skolverket kallar skolans sammanhållna uppdrag. Det är mm. både kunskapsutveckling, kunskapsuppdraget och värdegrundsuppdraget. Och de senaste åren så har det varit väldigt mycket fokus på kunskapsuppdraget. Mm. Och vi följer upp det, och det är nationella prov, och det är betyg och det är meritvärden. Det är väldigt fokus på det. Mm. Mm. Och Lite grann har vi tappat bort tycker jag värdegrundsuppdraget och lite grann har vi tappat bort det som du lyfter, alltså den kopplingen mellan hur man jobbar med värdegrundsuppdraget och hur det går för elever i deras kunskapsutveckling. För det finns en självklar koppling. Mm. Så att, Jag hoppas att skolan eh, mer kan betona värdegrundsuppdraget och jobba med detta systematiskt utan att för den skulle naturligtvis släppa kunskapsuppdraget. Mm. men det är ett sammanhållet uppdrag. Men det du säger här, ja, många skolor ska byggas, mm. och många skolor är gamla och behöver, behöver byggas om. Och, ja, det är klart att man ska bygga skolor som möjliggör för eleverna att utveckla sina kunskaper, men man måste ju också bygga skolor som gör att de kan känna sig trygga. Mm. Och eh, Här är ju elevernas kunskaper väldigt viktiga att ta tillvara. Så att det är väl det första tipset jag har, att mm. faktiskt fråga eleverna. Är det några som vet eh, vad det finns för, för platser miljöer i skolan där man känner sig otrygg, kan råka ut för, för kränkningar eller annat eh, som man absolut inte ska behöva råka ut för, så är det ju eleverna. Mm. Så att det är ju ett första tips att, att ha eleverna med sig när man utformar skolans. Miljöer. Mm. Sen är det ju bra om man eh, har med sig en arkitekt, vilket jag eh, fick intrycket av i den här filmen, att, att det finns arkitekter som har stor kunskap om hur man kan utforma skolans miljöer utifrån de här två olika dimensionerna. Då, hur man kan stärka kunskapsutvecklingen med att utforma miljön på ett bra sätt, men också hur man kan skapa säkra och trygga miljöer. Mm. Eh, och Lärarna naturligtvis har också väldigt mycket koll på, på, på vad, vad eleverna behöver och vad som främjar elevernas lärande och utveckling. så att Involvera de som faktiskt vet någonting om hur en bra, gynnsam miljö kan se ut och ska utformas. Egentligen är det involvera de som faktiskt är i skolan. Ja. Mm. det är väl ganska... Jag tänker, Ja, Ni har ju tittat, så har vi, ni tittat löpande i enkäter på det här med trygghet. Och så var... Vad är det liksom de största riskmiljöerna som man måste ha koll på när man ska förändra eller bygga om en skola? Mm. Kan du sammanfatta? Det finns säkert ja, det finns mycket att säga om det. Men mm. alltså, vi ska nog börja ändå i änden, att det går inte att bygga bort mobbning och kränkningar. Och mm utanförskap, utan det handlar ju om våra relationer. Mm. Däremot vet vi att det finns jättemycket underlag för hur kan vi utforma en skola utifrån den kunskapen vi har idag. Och Många skolor idag är ju utformade utifrån en annan pedagogisk idé än den som karaktäriseras av den tiden vi lever i och den kunskapen vi har om till exempel funktionsvariationer och olika behov. Mm. Så det, det vi kan säga om liksom, den fysiska miljön, och hur den kan underlätta, det handlar om väldigt konkreta saker. Som att när vi frågar elever vad skulle ni helst vilja göra för att öka tryggheten, då är det alltid samma. Vuxnas mm. närvaro utanför klassrummet. Mm. Alltså, placera lärarrum till exempel, mer centralt, i mitten av en korridor, så de lättare får översikt. Det kan handla om sådana saker som att en del håller sig från att gå på toaletten, för toaletterna ligger så nära anslutning till uppehållsrummet, så då ser alla att jag går in på toaletten och det känns otryggt. Det kan handla om hur skolgården, som ju är en superviktig miljö att ha just ett systematiskt trygghetsarbete om, mm. eller runt, att hur kan vi bygga skolgårdar där det verkligen underlättar för det som vi förespråkar då med rastaktiviteter och översyn över eh, eh, Olika elever och också till exempel barn med MPF som eh, Vi ser ju väldigt tydligt att göra anpassningar för barn med eh, funktionsvariationer Det är oftast bra för alla barn. Mm. De olika miljöerna som vi behöver utforma och tänka på. Och att både kunna få lugn men också aktivitet och Så, där. så att, eh, att anpassa för några som har lite särskilda behov mm. det blir bra för alla. Mm. Det Om man, man går in i en högstadieskola och går i en korridor full med ungar så, så, så är det en väldigt hotfull situation. Man ska passera en lång sträcka. där folk kan, Det kan hända vad som helst. jag tycker att Det är ganska fysiskt fast man är vuxen. Och Då tänker jag just det här med närvaron av, av vuxna är ganska viktig. Är det Peter, något som ni jobbar med mm. på Skolverket? Och... Ja. ja men, jag, håll, återigen håller jag med här mm. om att, att man kan inte bygga bort mobbning och kränkningar utan det måste man jobba systematiskt med. Mm. Göra de här riskinventeringen, analysera vad som är bakgrunden till att elever riskerar att fara illa. Fundera på vilka åtgärder man behöver vidta, mm. upprätta planer och följa upp. Allt det där behöver göras. Mm. Men sen behöver sen man naturligtvis också fundera på hur man utformar den här miljön. Och nu, nu tyckte jag att Du beskrev en gammal skola då med de där korridorerna, ja, det var såna om... skolor man själv gick i, ja, det ser eh, ut, tänker jag. Och, och, och ganska slutna mm. klassrum. Då. Ja, just det. Eh, och, och Det var ingen som såg vad som hände i de där korridorerna. Mm. för Det var inga vuxna som rörde sig där. Personalrummet det låg någon helt annanstans. Mm. och det där vet man ju idag, att idag Ska man ha skolor där elever kan känna sig trygga så kan de inte se ut på det här sättet. Nej. Utan precis som du säger, Man måste, man måste öppna upp, mm. eh, synliggöra liksom, vad som händer och händer sker på skolan se till att vuxna rör sig i, i de här miljöerna som eleverna rör sig i och Bygga hemvister är väldigt vanligt nu, att, att man gör då, så att elever kan ha sin hemvist där de kan känna sig trygga. Begränsat antal elever på en mindre yta som är deras yta. Mm. Eh, och De inte behöver då trängas bland alla de där tonåringarna kanske som kan upplevas som hotfulla. Mm. Mm. Så att Det är klart det finns en helt annan medvetenhet idag om att skolans utformning faktiskt eh, eh, påverkar känslan av trygghet. och, och, och eh, upplevelsen av säkerhet, och att skolans utformning också skapar risker för kränkningar av Och mm. Det är klart att man har den erfarenheten och den kunskapen med sig idag när man utformar miljöer. Mm. Men vuxnas närvaro är ju verkligen A och O. Men det räcker ju inte, utan de här vuxna ska ju också reagera när någonting händer. Mm. För Det hör jag elever säga. Mm. Man kan ha tjusiga regler och Ordningsregler, och man kan vara tydlig med vad man vill och tala om vad man har för att förhålla sig till. Men det elever efterfrågar det är ju den där korrelationen mellan ord mm. och handling. Mm. Om eleven upplever ja, ja, ni säger att det här är en trygg miljö ni säger att det inte får någon vara mobbning men det är ju ingen som reagerar mm. Mm. När, när, när det är mobbning eller någon blir utsatt för någonting. Så att Ja, De vuxna ska vara närvarande, men de måste också reagera mm. uh, omedelbart på det så, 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 i strid med, med den där värdegrunden och de där reglerna. Mm. Det är ju en väldigt viktig framgångsfaktor. Jag tror inte ja. att ni har sett någonting annat. Nej, Tyvärr har vi sett uh, i årets Friends-rapport 18 procent av eleverna i årskurs 69 som sa att vuxna alltid agerar när de får kännedom om mobbning eller kränkningar. 18. 18, så det är en femtedel då. Och det går ju både emot eh, skolpersonalens handlingsplikt. Och, mm. alltså, det är ju klart att det innebär ett enormt svek att du får kännedom, eller du har försökt berätta, och sen händer ingenting. Men där vill jag också lyfta en annan aspekt. för vi har ju också ju så väldigt mycket samtal och, och så där med skolpersonal och lärare, inte minst. Och Det de vittnar om där är ju att, att eh, många gånger så behöver de mer kunskap om vad menas egentligen med en kränkning. Mm. Vad är mobbning? Eh, hur, hur ska jag göra? Hur ska vi kunna jobba med förebyggande och främjande? Mm. Vilka metoder be, behöver vi ha för att verkligen involvera barn och unga i det arbetet? Mm. För att, jag vill verkligen slå ett slag för att mm. de Majoriteten av alla liksom, rektorer, lärare och förskollärare vi kommer i kontakt med De vill men de har inte förutsättningarna. Mm. Och Jag tror att det som du var inne på här tidigt att att inte gå ifrån det här sammanhållna uppdraget. Där behöver vi nog tänka om lite. Att vi behöver nog både ett kunskapslyft för såväl huvudmän som rektorer och som skolpersonal mm. i de här, vad är ett systematiskt trygghetsarbete Vad innebär. Det att jobba förebyggande och främjande och kartlägga och analysera och åtgärda och följa upp. Alltså, mm. År efter år. Mm. Och Vi kanske behöver ett, ett liksom lite hårdare eller tydligare sätt på nationell nivå att göra det Så att de här frågorna verkligen kommer- upp runt trygghet. Eh, så trygghet. Kunskapslyft och mätning på ett mer liksom, adekvat sätt, eller systematiskt, sätt. Det tror vi är två sådana saker som verkligen behövs för att eh, ja, det ska vara mer än 18 som mm. upplever att vuxenvärlden reagerar. Ja. Alltså, människor har ju en tendens att reagera på det som efterfrågas. och Som som jag var inne på förut, och som det också lyfter. Nu har Det har varit stark efterfrågan på eh, elevers kunskapsutveckling. Mm. Och, eh, då är det det som man, man redovisar och det är där, det är som man talar om. Mm. Och De som är ansvariga för skolan, då, huvudmännen, som vi säger, de vill gärna veta hur ser betygen ut, hur ser meritvärdena ut, hur många är behöriga. Mm. Men de kanske inte är så intresserade av att veta, men hur mår barnen hur mår eleverna? och eleverna? I vilken utsträckning de är de utsatta för kränkning och mobbning? Och, ja, det som du säger, Vikten av att följa upp också den, den delen av skolans arbete. Mm. Ska man tro er så måste det också vara så att om man verkligen vill nå även kunskapsmålen måste man ta tag i den här typen av problematik. Annars kommer man liksom ja. inte över den tröskeln. Riktigt. Nej. Ja, och det är, ju inte ens, det är ju forskning som säger det, både mm. svensk och internationell ja. att vi har lite stirrat oss blinda på att det är den, den utsatta som får hälsokonsekvenser mm. och även den som utsätter, men det vi ser nu är ju en rad roller till i en skola som har mycket mobbning. Mm. Alltså åskådaren passiva, åskådaren aktiva åskådaren och så vidare. Mm. Alla de får hälsokonsekvenser och det påverkar studieresultatet. Mm. Så att vi behöver något Verkligen tänka om där. Mm. Det tror jag. Mm. Så jag tänker, Vi har ju i det här projektet eller arbetet som vi har gjort kring trygghet i skolan gjort såna här trygghetsvandringar. Mm. Och Det är ju väldigt enkelt så att mm. man tillsammans med elever gör en, en rund, rund, ungefär som vi gör arbetsmiljöronder på jobbet mm. i skolan och tittar och identifierar och diskuterar. Och jag tänker i, där, i där, Att man gör det tillsammans, både pedagoger, elever och annan mm. personal gör ju också att man gör ju vårt ett samtal kring det som man uppfattar som otrygghet. Mm. Vi hade ju en, ett exempel när vi gick med särskoleelever som var eh, inkluderade i en vanlig skola. Där de, det var precis den här miljön. I, man hade öppnat upp, man hade skapat fönster mellan mm. korridor och klassrum för att det skulle, mm. förmodligen inte skulle vara låst. som som du säger. Mm. Men det som hände för de här eleverna då. Så det var att de som såg utanför, när de hade till exempel mm. hemkunskap, de i fula miner jo, alltså, mm. kränkte de väldigt aktivt, mm. och de hade just den här upplevelsen att läraren då, eller de som var i rummet inte agerade. Mm. Och det är klart att Då blev ju det där helt felriktat. En bra tänkt miljö... Mm. så att Det var ett sånt där exempel mm. jag tänker på när ni mm. berättar mm. Eh, om en miljö där de helst inte ville vara. De hade föredragit en stängd Mm. Ja och det du liksom sätter fingret på det är jätteviktigt för att vi kan ju göra på ett sätt mm. och sen en del av det här systematiska det är ju att följa upp hur mm. blev det? Mm. Okej det här blev inte så bra hur ska vi göra istället? Mm. Så det är ingenting vi blir klara med eh, och, och jag tror att det här med att involvera trygghetsvandringar, det finns ju en rad olika sätt mm. att, att utforma trygghetsarbetet tillsammans med eleverna. Eh, om jag ska hänvisa till årets Friends-rapport igen, då, så var den lite, kanske den mest Uppseendeväckande siffran i årets rapport var att det var 65 av eleverna i årskurs 69 som sa att de sällan eller aldrig har varit involverade i skolans trygghetsarbete. Och det här har vi funderat på väldigt mycket. på Friends. Hur kan det vara så här? här Hur kan det vara så här stor andel som inte har på något sätt blivit involverade när barn och unga är experter på sin miljö? Har det minskat, Peter? Har ni, den, har ni liksom märkt eller sett Ja men om man, I ett kortsiktigt perspektiv så, så kan nog ha minskat, men går man längre tillbaka i tiden till var det ju inga elever som var involverade i något trygghetsarbete. Så att även om vi idag ser att det, det är alldeles för många elever som blir utsatta för mobbning och kränkning, och sånt som de inte ska behöva bli utsatta för, men det var ännu värre förr skulle jag säga, när skolan inte i faktiskt någon större utsträckning faktiskt brydde sig om vad som hände utanför så att Det har ju blivit bättre, och lärare jobbar ju mycket mer medvetet ändå med, med, med trygghet och säkerhet. Men återigen man behöver lyfta det och man behöver återigen ha koll på skolans sammanhållna uppdrag. Och återigen, man behöver kanske ha, ha någon form av eh, kunskapssatsning det är klart att, att lärare behöver veta eh, också någonting inom det här området och så behöver man ha tid också för att kunna reagera mm. och agera. Mm. Jag tror att rätt Många lärare är pressade och, och har svårt att hinna med arbetet som det ser ut nu och sen ska de dessutom behöva eh, som de kanske uttrycker att reagera när något händer som inte borde hända, mm. och samtal med elever... Så att, Ja, det handlar om kunskaper, det handlar om att skapa förutsättningar och möjligheter för lärarna att ta det ansvar som jag är säker på att de vill ta. Mm. Jag, jag har nog aldrig träffat någon lärare som tycker att det är okej att elever mm. blir mobbade, eller kränkta eller utsatta. Så att, jag det tycker... gäller att titta på hur, hur ska lärare kunna ta det ansvar som jag utgår från att de vill ta. här. Mm. Bygga strukturer, system för detta, hur involvera elever mm. eh, Men också lärare. Eh, och bygga den där... Det är någon form av gemensamt ansvarstagande för, för miljön och för tryggheten. Mm. Det är det man vill se. Mm. Jag tänker, I Sverige har vi ju verkligen på riktigt försökt att jobba med det här konceptet att skola, en skola för alla. Mm. Skolan ska vara för alla mm. oavsett hur mycket pengar man har. om man Oavsett funktionsnedsättning om man är nyanländ till Sverige. Mm. oavsett så är, träffas man liksom på samma ställe och förutsättningarna ska vara lika. Så ser det ju inte riktigt ut, men, men tanken har ju varit väldigt stark. Och Det gör ju att vi också har då elever med funktionsnedsättning, mm. eller som du, man vill kalla det. funktionsvariation för Det är Och det det är. Mm. egentligen eh, ju en ganska stor grupp. Jag, mm. jag läste någonstans att någonstans Var femte barn i varje klass har någon form av diagnos. Mm. Så Det är ju många. Mm. <laughs> och eh, Hur är det, tycker ni, att man tillräckligt mycket liksom tänker in just det här att de här barnen, eller ungdomarna, som är i skolan, att de faktiskt har väldigt olika förutsättningar eller jobbar man mycket utifrån att, att det är på ett alltså utifrån en väldigt eller en lite för begränsad norm har, har du mm. någon tanke kring det? Och så här är det väldigt stor variation. skulle jag säga, mm. Man kan komma in i skolor där man verkligen har ett inkluderande förhållningssätt och man har en kunskap om hur man ska möta elever utifrån deras olika behov och förutsättningar. Mm. Och nästa dag så kan man kliva in i en skola där man inte har det och då man ganska lätt kan se att elever hamnar utanför att blir exkluderade mm. både i undervisningen och på rasten. så att Det ser väldigt olika ut. Men Ambitionen är ju som du beskriver Malin, att, att skolan ska vara inkluderande, alla ska, med. Alla ska vara med. Och då, återigen, Det krävs kunskap, det är inte alldeles lätt för den där läraren att möta alla de där eleverna med så många olika behov och så många olika förutsättningar. Så att Där bör man jobba med kunskapsförstärkning men man behöver också här och titta på hur man utformar miljön utifrån att det finns elever som som vill dra sig undan, som mm. inte klarar av så många intryck. Hur skapar man en miljö där de kan känna sig trygga? Så finns det Andra elever som är bekväma i massa i en mm. massa händelser och aktiviteter. Så att, ja Ska man få en inkluderande skola så, så handlar det inte bara om undervisningen. Det handlar inte bara om att ge lärare... ge mer kunskaper om specialpedagogik, hur man ska anpassa undervisning, utan det handlar också om att ha koll på vad händer när det inte är lektioner. Vad händer på raster och hur, och vi Har vi skapat en miljö som är mm. inkluderande? Har ni sett det i era i Tittar ni på barns olika förutsättningar när ni, när ni frågar om hur det är i skolan? Och ser ni några skillnader? Mm. Alltså, vi vet ju att barn med funktionsvariationer många gånger har en ökad risk att... Eh, komma i en situation där mobbning eller kränkningar mm. förekommer. Så mobbning- Det är en utsatt grupp som vi behöver verkligen fokusera på att skapa bättre förutsättningar för igen. Eh, om jag, jag får bara haka på där, för att jag, jag tror att det som vi ser så himla tydligt det är ju att vi, vi pratar ju om mobbning ofta som upprepade kränkningar över tid för att mm. just förstå systematiken i kränkningarna. Och det vi ser är ju då att- det är 60 000 barn, ungefär, det motsvarar en till två elever i varje klass som går till skolan med en klump i magen, i värsta, värsta fall inte kanske orkar leva med för att det leder till psykisk ohälsa och utanförskap. Eh, så att Det är det är någonting som, ju någonting liksom bråttom någonstans. Och Det vi ser är att ungefär 75 procent av de barnen som eh, där, där vi tar tag i situationen, de fallen upphör, men det kommer ju nya varje år. Mm. så att, Vi är duktiga i Sverige på det här åtgärdande, och precis som du var inne på, eh, många skolor har bra rutiner runt den när någonting redan har hänt, alltså det vi kallar för åtgärdande. Men ingenting kommer ändras innan vi börjar fokusera mer på det här förebyggande och främjande, alltså det systematiska trygghetsarbetet där vi hela tiden gör kartläggningar, får in alla de här rösterna från barn med funktionsvariationer och barn utan. Vad kan vi förbättra, hur ska vi göra det? Och sen följa upp det. Mm. Så jag tror att Det är, det är någonting här som hela tiden tas tillbaks till att Det är inte det åtgärdande som är där vi behöver rikta strålkastarljuset utan det är till att tippa om det, att fokusera på det här förebyggande och systematiska. och Klart att barn med funktionsvariationer behöver vi vi ska ju, det är, ju liksom, det är FNs barnkonvention, det är ju hela skollagen bygger på en skola som ska vara till för alla oavsett vilka anpassningar du behöver, egentligen oavsett om du har en, får en diagnos eller inte. Så att det, det, det är nog mycket resurser, vilja attityd, kunskap, och att det såklart sen hänger ihop med till exempel hur vi utformar den fysiska miljön eller till exempel hur mycket, ja, hur mycket resurser vi har för att ta in och så, Men jag tror mycket sitter här och här. Mm. att vi, vi, vi ska inte glömma det. Men 17, ja, Peter, du, du är liksom ansvarig för, en, för skolmyndigheten i Sverige och och, vi, och Alla de här siffrorna, och även det, det faktum att barns psykiska ohälsa är ju, eh, den ökar ganska dramatiskt, och det är ju väldigt oroande. Mm. Och Vi sticker ut till och med i Sverige. om man tittar internationellt. Mm. Och då, Alla liksom pekar på skolan, för mm. i skolan, det är ju barns mm. mötesplats, där mm. träffas man. Sen, ja, och, och, och Det är också där man liksom ska lära sig att bli en social varelse. Jag tänker, vad, vad, om man då tänker förebyggande, för i åtgärder så finns det mycket man kan göra, vi har pratat om, om vandringar och olika mm. samspel, men vad kan man, hur ska vi liksom få ett annat mindset där man tänker? Alla skolan redan från början säkerställer att fler passar in och ja, mår bra och klarar målen? Alla de här grejerna. Vad, vad är det som... grejerna, vad ska vi göra? Mm. Har du någon? Jag tror att det viktigaste tror jag är den här delaktigheten, som vi redan har pratat om. Det vet vi. Om vi tittar på elevers kunskapsutveckling så vet vi att en framgångsfaktor där- är att eleverna är delaktiga i sitt eget lärande, mm. att de tar ett ansvar för sitt eget lärande. Och Det är likadant när det gäller deras utveckling kopplat till värdegrund, respekten för, för, för den egna identiteten, respekten för andra, respekten för människors likhet- olikheter, Det där kan de också eh, kan ta ett ansvar för. De kan vara delaktiga i det arbetet mm. också. Mm. Så att Om det är någon enda sak som jag skulle lyfta som väldigt betydelsefull mm. så är det att hela tiden involvera eleverna. i, i i det som de är en del av. Verkligen, de är en del av vad som mm. händer i skolan. Mm. och då är det inte bara den här kunskapsutvecklingen, utan det är allt det där andra som händer. Mm. och allt det där andra som De förväntas utveckla- och de ska mm. ju utveckla förmåga att samarbeta med andra, de ska interagera med andra de ska förstå andra. Bildning när vi talar om det, rymmer så mycket mer än faktakunskaper. Gör dem delaktiga i allt som händer och sker på en skola och i alla de där miljöerna som de förväntas vara i. Det är klart att man kan fråga elever hur man ska utforma en bra matsal. Mm. Eller var man ska lägga att vara lätt för du vet om. Mm. Det är mitt mm. bästa tips faktiskt. Ja, mm. Använd den kunskapen och de erfarenheter som elever har. Mm. Då har vi väl lite bra stöd av att barnkonventionen blivit lag. Det handlar ju just om det, mm. att säkerställa mm. barns egen röst. Ja. Det är ju en grundprincip. tänker Jag barns delaktighet. Ja, och där får jag hoppa in där lite snabbt. Ja, jag tänker också att där tror jag att det också handlar väldigt mycket om att skolpersonal vill men inte alltid ha kunskapen hur. och där tror jag Det är så viktigt att nämna att det finns så mycket metoder. Så vi behöver inte uppfinna hjulet. Alltså till exempel de här kartläggningarna som vi gör och många andra gör jättebra. Det är ju ett jättetydligt exempel på att komma igång med det här arbetet. och bara när, Återigen, då när vi frågar, ja men då är det, liksom, det är toaletterna, och det är korridorerna och det är omklädningsrummen som upplevs som mest otrygga. Och det intressanta här är ju att inflytande det är ju väldigt mycket både ett mål men också ett medel för att skolan ska kunna komma igång med det här systematiska. Mm. För När vi frågar lärare eller skolpersonal, det är ju inte alls samma saker de tror är de otrygga platserna. Så att Då riskerar vi att rikta resurser helt fel, och det blir inte bra. Så så att inflytande är ju så himla mycket... En metod också för att kunna ta... Ja, att målet ska vara att eh, både lära sig demokrati och känna sig trygg. men ja, Jag tror bara att det finns väldigt mycket hjälp och stöd att få. Och att det, det, det får, vi måste nog plocka isär elefanten lite där och liksom, ja, men börja i någon ände mm. och, och, och se vad det leder och och så Det är väl min uppmaning, att bättre att göra något än att vänta på att liksom, sätta igång det här perfekta arbetet. Mm. Mm. Men om, man, om barnen sitter, eller ungdomarna, det känns lite dumt att kalla barn i högst, eller personer i högstadiet för barn, men, men vad heter, om de, de, de sitter på mycket kunskap. Och det är klart att Beroende på vem man är så sitter man på olika typer av kunskap. Och vi, har, vi tänker då att eh, elever med, med funktionsvariation eller funktionsnedsättning kanske har alldeles för lite liksom fått ge del av sin kunskap. Och Det kan vara ett skäl att de känner sig ännu mer otrygga, ännu mer kanske liksom osynliggjorda. Vad kan man göra åt det? Kan skolan bli bättre på att... att ja, nu är det en väldigt ledande fråga, Peter. Men mm. Vad kan man göra för att, att man just ska få, de grupper som kanske inte är de mest högljudda eller de man tänker på först, mm. att de ska få en starkare röst så att de, deras kunskap också blir del i det här arbetet? Vad kan man Ja, de måste ju också vara delaktiga naturligtvis. Mm. De måste ju också ha inflytande och man måste lyssna på dem också. Det... Kan man bli jag vet tydligare inte om jag vill på... göra någon skillnad Nej, det är eller det med elever med funktionsvariationer... Eller... Man kan bli tydligare från, från till exempel er eller andra som styr eller ger råd till skolan att, att, att det här är en fråga som är viktig att för, för, er, för dem som jobbar i skolan att att säkerställa, kan, man, kan det behövas en ökad tydlighet? tror du? Jag, jag tror nog att det stöd som Skolverket har i de, i, i de här frågorna som vi nu diskuterar mm. det är tillräckligt. Sen ska man ö, avsätta tid för att jobba med det, och det har vi ju redan varit inne på, att mm. man kanske har haft väldigt mycket fokus på bedömning och, mm. och, och betygssättning och annat. Så att jag tror att det finns- Skolverket har väldigt mycket stöd som är forskningsbaserat. Mm. Andra organisationer som FRENS har jättebra material som man kan använda sig av och som jag tycker då beaktar just alla elevers rätt att, att, mm. att vara i en skola där de kan känna sig trygga, kunna ägna sig åt skolarbetet, utveckla de förmågor och kompetenserna som de behöver ha med sig i livet. Men det är viktigt också att komma ihåg när vi pratar om att elever måste vara delaktiga och inflytande, att ansvaret måste ju ändå hela tiden ligga på de vuxna. Mm -hmm. Man kan inte lägga över ansvaret på eleverna bara för att de förväntas vara delaktiga. Så att Det där är viktigt att, att ha koll på. När vi pratar om framgångsfaktorer och vad som inte fungerar... Så det har ju... en, en, en sak som var väldigt populär för några år sedan var ju då att man hade särskilda pass. Livskunskap kunde det heta. En gång i veckan hade man livskunskap. Och jag gjorde det faktiskt med självskyldig träning jag var rektor. Jag tyckte det där ju bra så att eleverna hade livskunskap en gång i veckan. Men mm. sen fattade vi att nej men kan man ju inte ha en gång i veckan. Det måste man ha hela tiden. Mm. Mm. Livskunskap är ju någonting som man utvecklar hela tiden mm. och då var vi tillbaka i det där sammanhållna uppdraget mm. och det var också under en period man hade Kamratstödjare, mm. och då där, mm. är att man utsåg elever då, som skulle mm. ta något särskilt ansvar. Mm. Och Det, vi har sett, det fungerar ju inte heller. För Då blir det detta att man lägger över någon form av ansvar mm. på, en, på en liten tjej eller en liten kille. Mm. Och Det ska de inte ha, utan det måste vara de vuxna som faktiskt tar ansvar. Så att, vi har ju ändå erfarenheter som utgår från att vi har prövat olika Precis. modeller och sett att det där blir inte blir bra. Mm. Och det måste vi jag tror jag öppna för att vi vi för har inte säkert svar på alla frågor, vi kan inte enkelt lösa alla problem men när vi är intresserade av att lösa de där problemen så kommer vi ändå att pröva oss fram och lära ut erfarenheter så att det successivt blir bättre. Mm. Men det är ingen lätt sak att bli av med mobbning och kränkning. kränkningar. Kränkningar mm. ens i skolan. vi vet ju att, att Det finns i alla sammanhang och alla Miljö, där människor möts, inslaget av mobbning och kränkning. Så att man ska ha acceptans också för att, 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 det, att det är svårt att jobba med detta. Mm. Ja. Kan det vara så, också? Jag tänker att som ni säger, om, man, om man får mer fokus på att se helheten i skolan och inte bara fokusera kunskapsmålen också att men det tänker jag att skolan är ju såklart en plats där man ska lära sig saker. Det är därför man liksom vi har den. Men skolan är ju, man lär sig saker på väldigt många olika sätt. Mm. och Ibland tänker jag, särskilt med lite äldre barn och ungdomar, att. Att Det sociala spelet i skolan är, är kanske mer viktigt ibland för det psykiska måendet mm. än det som faktiskt händer i klassrummet. Mm. Mm. Och hur kan man skapa en bra vuxenarvaro i det? För där är, det, är ju liksom en, mm. det är på något sätt ju elevernas egen värld, mm. men ändå i ett, man har ändå tjoffat ihop alla på ett ställe. Mm. under väldigt speciella förutsättningar, som skolan ju är. men mm. vad kan man göra Det är ju sånt som ni är lite experter på. på fjälst, Ja, nej, men, och, och Jag tänker att det egentligen är alltså, det vi verkar ha en stor samsyn runt. då alltså att mm. eh, jag Ja, men skolan sammanhållna uppdrag. och När vi tittar på värdegrund och trygghet, och så då är det är ju, till exempel nu under pandemin har ju väldigt, många, eh, väldigt mycket mobbning och kränkningar skett eh, i de digitala forum som eller undervisningen bedrivs i. och Då kan mm. vi se att, att många tycker att liksom, trygghetsarbetet, eller det här andra Ingen riktigt har ansvar för det, fastän det kanske är i klasschatten som det pågår saker så, så har inte alltid skolpersonalen rustningen eller kunskapen för att ta ansvar och organisera trygghetsarbetet där också. Så att, det, det finns ju massor att göra, och, och det, det är ju hela tiden de här två benen där vi ja, precis som du säger tror jag, tror stirrar oss väldigt mycket blinda på kunskapen. Så, Pratar vi framgångsfaktorer då vet ju vi ganska tydligt att det som funkar det är ju att ha en engagerad rektor eller ledning mm. som erkänner att det här är svårt, mm. vi lär oss hela tiden, vi har utmaningar precis som alla andra, och de avsätter tid och resurser för det här- systematiska trygghetsarbetet och de involverar barn och unga. Mm. Och de gör det på olika sätt, och de, de fortsätter och de följer upp. Så det är inte så att det finns nåt facit egentligen för varken framgångsfaktorer, utan det ändras ju hela tiden, men det enda vi vet säkert är att vi behöver erkänna att det här ska upp på agendan och vi ska involvera barn och unga i det. och Vi kommer göra fel och vi kommer lära oss, och något då blir det tokigt. Så att det finns mycket i det här med skydds och riskfaktorer som forskningen är så inne på, när det gäller just de här sociala färdigheterna. Mm. Vi vet mycket om det, Vi vet att det handlar om de här tillitsfulla relationerna, Alltså tiden med vuxna mm. på, i en skolmiljö, Vi vet att, eh, att det handlar om att just känna sig delaktig och att min röst är viktig och jag räknas, Vi vet att det handlar om att eh, ja, men jäm, så jämlika samhällen som möjligt, att vi får resurser till elevhälsa. Eh, ja, så att det finns ju mycket att göra. och jag tror att vi ska nog... Vi ska nog inte tänka att mobbning eller kränkningar överhuvudtaget behöver vara en del av barn och ungas uppväxt. Det är ju helt fel. utan Vi vet ju hur mobbning stoppas, det handlar ju om att vi vuxna tar det ansvaret, får kunskapen att vi får resurserna. Förutsättningarna. Men innan vi gör det så kommer det fortfarande vara 60 000 barn en till två elever i varje klass, som inte vill gå till skolan. Och det, är ju, det är ett svek från oss. På Skolverket brukar vi ju prata eller jag brukar i alla fall prata om fyra framgångsfaktorer. Mm. Och Du var inne på det här med ledarskap, rektors ansvar mm. eh, att, att organisera verksamheten både utifrån den där kunskapsutvecklingen och, och elevers värdegrundsutveckling eh, och att tydliga krav och förväntningar på, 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 på verksamheten på vad lärarna ska ta ansvar för. Det är det första. Det första. andra det är ju det här kollegiala lärandet. Mm. Att lärare behöver ju tillsammans eh, Förstå sitt uppdrag, utveckla sitt görande och då inte bara prata om hur man ska få eleverna att läsa mer matte, utan man också ska kunna få eleverna att utveckla det sociala samspelet som du de lyfter, Molly. Det är det andra. Och det tredje, det är det här systematiska arbetet mm. som vi redan har varit inne på. Det är en väldigt tydlig framgångsfaktor. Och det fjärde, det är att ha höga förväntningar på elever. Det kan ju låta. Eh, lite banalt sådär, Men Det är faktiskt en väldigt viktig framgångsfaktor att utgå från att eleverna vill lära sig, mm. Att de kan lära sig, Att de är beredda att ta ansvar och att de faktiskt vill vara välfungerande elever. Jag har ju jobbat över 30 år i skolan och jag kan faktiskt inte påminna mig att jag en enda gång har träffat på en elev som inte vill vara en bra elev. Mm. Och Det där är väldigt viktigt att ha med sig. Att, att Även när man stöter på den där eleven som är taskig Säger elaka saker, kanske gör ännu värre saker, så bör man ha i minnet att det är inte säkert att han, hon, hen vill vara på det här sättet. Hur mm. kan man skapa förutsättningar så att människor kan vara sitt bästa jag och verkligen tro att också elever vill vara sitt bästa jag? Mm. De är ganska klara över elever när de är sitt sämsta jag. de de mm. vet när, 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 när de gör någonting som inte är bra. Det man ju, får man ju allmänhet höra, ja. man är ganska liten och speciellt om man är en, en, en elev som ofta hamnar i de situationerna. Ja. Mm. Det där är jätteintressant. Det där sista. Det är ju något som ofta är barn och unga med funktionsnedsättning är ja. just de här, den här bristen på förväntningar ja. på alla mm. möjliga plan, ja. Och inte minst i skolan. Så det, ja. Men jag tänker, det är ju, det är ju, faktiskt, Vi är ju väldigt överens. Det behövs en kunskapssatsning, det behövs mer fokus på på trygghet som en förutsättning för resten i skolan. Elevernas egen kunskap och involvering är liksom grunden. Mm. Mm. Så Det stämmer ju mycket mm. med den här filmen. Mm. Och så hade vi då de här lokalerna, då, som inte löser problemet Nej. men som skapar förutsättningar. Mm. Jag. Mm. Och, eh, hur det än är, så är det ju, skolan är ju ett kommunalt ansvar i hög utsträckning. Det är ju kommunerna som... och Om vi nu, ni nu skulle ge liksom kommunerna, så här, när de sitter nu och ska planera skolor, eh, både bygga om bygga så. nya. Eh, de kanske har väldigt många elever de ska få in också i skolan som har lite mm. ekonomiska saker de behöver tänka på. Men vad, ska man liksom, vad, ska vi, vad ska vi skicka med dem nu för att vi ska bara så snabbt som möjligt liksom få en, en tryggare situation i skolan och också skapa långsiktiga förutsättningar för det? Mm. För att komma åt det här med den, den växande psykisk ohälsa som är ju, det är ju helt... En helt orimlig situation, såklart, mm. för de som befinner sig i den. Mm. Vad tänker ni, mm. Har ni några stalltips till kommunerna? Ja, ja. Alltså, det handlar ju egentligen om att eh, ta tillvara på barn och ungas expertis i utformningen av en ny skola till exempel eller ombyggnad. ombyggnad. Och jag tror att... Ett, så här, Tips är verkligen att vi är ju ganska duktiga på att utforma till exempel en skolgård utifrån fysiska funktionsvariationer, men vi behöver bli lika duktiga på att göra det när det är neuropsykiatriska funktionsvariationer. Och, eh, där krävs kanske lite andra metoder att för att verkligen Ta reda på alla de här sakerna, som vi varit inne på. inne hur, hur ska en skolgård vara utformad för att både kunna dra sig undan men också känna sig trygg att det finns vuxna varor. Hur kan vi bygga dem på bästa sätt? Eller läromiljöerna eller korridorer och så vidare. Så att jag tror att, eh, att involvera de barn och unga i den processen och sen, precis det som du sa med trygghetsvandringarna, mm. följa upp hur blev det här? då? Blev det som vi önskade? Om inte, hela cirkeln igen. Så det är inte slut, men Inflytande är väl... Ja, fråga de som är experter på hur det är att gå i skolan just mm. idag. Mm. Peter? vad tänker du? Ja, nej, jag känner att jag upprepar bara det jag själv sagt. och Som du sa nu, involvera eleverna, ta tillvara de erfarenheter som finns. Det finns så mycket expertis. Eleverna är bra experter, det finns andra också som vet hur man bör utforma en miljö för att de ska vara inkluderande. Så det finns ingen anledning att bygga dåliga skolor som riskerar att leda till att elever far illa utifrån något perspektiv. Det finns ingen anledning att bygga dåliga skolor. Vi har så mycket kunskap om, om, om hur vi kan utforma en miljö och skapa trygga miljöer, så att den kan man luta sig mot. Jag skulle vilja lägga till en som jag, sak som jag tror på, utan att vara skolexpert. Då. Men jag tänker också att Man i skolan ska tänka på att det här arbetet börjar supertidigt, med väldigt små barn. Kanske egentligen redan i förskolan. Mm. För att, att förhålla sig eh, till varann, att, att liksom acceptera mångfald mm. är något man måste, och i grupp då, måste, mm. är någonting man måste tränas i. Och, mm. för det finns alltid så här psykologiska mm. utstötningsmekanismer i alla grupper. Och Med små barn har ju pedagogerna en fantastisk möjlighet att liksom facilitera. Den försvinner ju med åren. Mm. Och jag tänker att om man börjar och tittar verkligen på hur viktigt just de här första skolåren är, är ur den synpunkt, mm. synvinkeln, och också skapar förväntningar och självkänsla hos alla elever oavsett vem man är och vilka förutsättningar man har, det gör ju superskillnad för hur bra man kan jobba senare. Ibland så tänker vi på högstadiet mest, mm. därför att det är där problemen blir akuta. De blir synliga, mm. de blir fysiska, de liksom, man stannar hemma och så. Men det börjar ju, och Alla elever som har råkat illa ut i skolan berättar ju en historia som är, går tillbaka mm. till förskolan, mm. eh, där mm. man inte liksom har varit inkluderad. Så Det tänker jag är en, en viktig sak. Ja, men, men Det är viktigt. Alltså, bildningsresan börjar verkligen i förskolan. Mm. Alltså, jag utgår från att man för, så är inget, Den blir man till. Man, man, man formar sig själv, man skapar sig mm. själv, och det gör man i mötet med andra människor. man utvecklar en förståelse för sig själv för andra. Man och det här sociala samspelet. som du är inne på. Mm. Och på. Det märker vi ju väldigt tydligt när, när de sen kommer till skolan. vilka... vilka då elever, för då är de elever när de kommer till skolan, mm. då är de inte längre barn. vilka som har med sig den där mm. kunskapen som handlar om att, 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 att samspela med andra, interagera med andra, lyssna in förstå andra. Mm. Det där som jag tycker förskolan generellt är väldigt bra på mm. och, och, och som jag tror också att skolan skulle kunna lära en del av. Mm. Och då är vi tillbaka här, att mm. inte ha ett ensidigt fokus på kunskaper, nu mm. har inte lärare i allmänhet det vill jag säga, det vet mm. jag ja. men, men förskolan är extra bra mm. skulle jag säga på, på att, att träna eleverna i det här sociala samspelet. Mm. Men den här allsidigheten, det kanske också är en liten uppmaning till föräldrar, för de är ju också en del i det här liksom systemet. Ja. Det är ju också deras förväntningar på skolan som spelar roll. Ja, och jag tror att kanske vårdnadshavare behöver börja ställa andra frågor till rektor eller skolpersonal, hur de jobbar just med Eh, relationer, trygghetsarbete eh, och att involvera barn och unga i det. för Det skulle mm. nog kunna bli en kraft till att få upp de frågorna. För en intressant sak som vi ser när vi frågar många varför jobbar ni inte mer med, med det här systematiska, när ni vet att det påverkar kunskapen mm. så mycket. Då kan vi få ofta svar som att nej men det inte bra ut, då blir det som att någonting har hänt, eller att vi är dåliga på det, eller kanske något som media plockar upp, eller kanske någonting som påverkar hur många som tröker mm. sig till den här skolan. Så Det har nästan blivit en bakbunden effekt att inte jobba aktivt med det. Och, och det, så, så kan vi inte ha det. Nej. Men vi ser också att förskollärare, även många förskollärare, önskar ju att de skulle blivit bättre rustade när de får sin behörighet alltså under utbildning, och sen också den här fortbildningen, att det fortsätter, att det finns liksom en vilja från rektorn. Vi har, ju, på Friends har vi mycket material för, för förskolelärare som är jätteuppskattat, för att det, det, det går inte att börja för tidigt. och precis ja, Som vi varit inne på flera mm. gånger, så bara, sätt, bara att sätta igång. Mm. Ja, men vuxenvärlden behöver ju ta ett samlat ansvar, ja. eh, och då pratar jag om föräldrar och de som finns i, i skolan. Det, det är ju naturligtvis så mm. att Alla behöver hjälpas åt, men sen kan man inte det är ju ingen framgångsfaktor att lägga över det ansvaret på vuxna och ringa upp föräldrar och säga att ditt barn inte sköts i skolan. Det har vi sett att det leder inte till att det, att det blir bättre i skolan, Det leder snarare mm. till att det blir dålig stämning mellan, ja. mm. mellan skola och hem. Och de har ju inte mm. hunnit Någonting. utan mm. Man behöver naturligtvis samla sig kring vad man som vuxen behöver ta ansvar för tillsammans med andra vuxna. Mm. Det, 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 det är en mm. viktig framgångsfaktor. Att man, man ändå har föräldrarna med sig. Och någon får av förståelse. också Jag håller med om att, mm. att det ska inte behöva finnas mobbning och kränkning. Det måste vara liksom målsättningen. men den som... Ja, den som är förälder har två barn vet ju hur jävligt det kan vara hemma. Och hur de där ungarna mm. kan bråka och stöka och stöka vara taskiga mot varandra. Så att där ungarna En liten förståelse för hur det kan vara i ett klassrum då med 30 mm. elever Det bör ju lärarna, eh, lärarna förväntas att föräldrarna har. Att man har någon form av förståelse för mm. komplexiteten och svårigheten mm. och att man möts kring den där förståelsen och inte, och inte i onödan eh, skuldbelägger eller skambelägger föräldrarna eller lärarna. Det är liksom ingens fel, utan det här är ett problem det måste vi jobba med. Och Jobbar vi med det framgångsrikt så behöver det inte vara ett problem. Nej. Nej, men det känns det, som det finns, det finns, det finns ju hur mycket som jag att säga. Såklart. Vi, vi börjar liksom närma oss slutet på det här samtalet. men Jag tänker, så här, nu gör jag det väldigt enkelt, men några gemensamma lärdomar. Vi, man måste ha helhetssyn när man pratar om trygghet. Det är, och, och Lokaler och, och, och liksom miljö är en förutsättning, men löser inte problem. Det kräver liksom mer det och att barnens egen kunskap är liksom nyckeln för att komma rätt i jobbet men man kan inte lämpa över ansvaret. Mm. Och att Det, det här är ett ansvar som måste börja tidigt, mm. och, det måste, och alla som finns i det här nätverket kring elever, då, de, har ju de har ju betydelse för vad de gör mm. och vilka värderingar vi sprider. Mm. Och att Vi gemensamt behöver utveckla och öka kunskapen och jobb just kring trygghetsfrågor mm. för att vi ska få en skola som blir bättre, även kunskapsmässigt. tänker jag. det är en Men hörni, Tusen tack för det här samtalet. Superintressant! Mm. Mm. Och jag hoppas vi får möjlighet att fortsätta prata. Och, eh, tack. Mm. Right, tack!